Tjo allihopa, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er och ute där, för att det är det måste helt enkelt. Jag läste igenom kommentarsfälterna i förrgår och jag har inte mått så jättebra, helt lite så sjuk fortfarande. Så jag ska skicka iväg en hälsning till en person och det är väl klart att jag gör det helt enkelt. Den här personen heter Molly. Tjo Molly, hoppas att du mår bra och att du har en fantastiskt trevlig dag. Den här hälsningen var från Sigge, min bästa moderator. Ja, han är bäst också helt enkelt. Men ja, jag hoppas att du också får en fantastiskt bra dag, Sigge. Men framförallt till dig, Molly. Hoppas att du blir glad för min hälsning som jag skickat till dig faktiskt också. Men det där var min lilla video. Jag hoppas att ni gillar en video, så syns vi och hörs vi i nästa video. Sköt om er, ha det bäst. Hej då!